Inför Gud och i denna församlings närvaro frågar jag dig, Olof Daniel Westling. Vill du ta Victoria Ingrid Alice Desiree till din hustru och älska henne i nöd och lust? Ja. Ja. Inför Gud och i denna församlings närvaro frågar jag dig, Victoria Ingrid Alice Desiree. Vill du ta Olof Daniel Westling till din man och älska honom i nöd och lust? Ja. O Gud, du som är alltings skapare och herre. Välsigna kronprinsessa Victoria och Daniel i deras äktenskap. Låt dessa ringar för dem vara tecknet på deras löften om ömsesidig kärlek och trohet.